Las mejores formas. En gammal vilanhiss. Vem ser det? Det är någon alldeles gamla. Två. Trean. Och så fyran här uppe. Tre, sju, tre, två, åtta, ett, fem, Helsinggatan, sju. Knapparna reagerar jättefint. Stäng dörr och grind väl efter 9-2. Använd knapparna in och deras beteckningar åt sedan hissen stannar sig själv. Minderåriga får ej ensamma begagna hissen. Fint med såna gamla hederliga gallerhissar. För ettan. Skulle en fin grind. Jag blir utanför, ja. Jag ska ha en addo-kapp här. That's it.